89-77. Då ska vi ta in startnummer 28 på banan, som är en keltisk som heter Sinja, och föraren heter Jessica Björkvall, tävlar för Bro, Håv och Brukningsklubb, och vi önskar dem lycka till. Så vill vi påminna om att när den här klassen är slut så ska vi ha både prisutdelning och utlottning utav Hitachi skruvdragare bland alla er som har startat idag. Där gick de i mål på